83-åriga Kerstin Kleobom Jakobsson förlorade sin ena hörapparat när hon var ute i blåsten. Och nu får hon vänta i ett år på en ny. Men Hur kändes det att få höra det? Det, ta ett år. det var deprimerande. verkligen. Det är faktiskt så att vi som hör dåligt, vi dör ju inte av det. Och, men vi kanske dör själsligt av det därför att vi inte kan fortsätta att hålla kontakterna. Och det är inte så himla roligt att säga till de som sitter runt om en, du måste tala högre för jag hör ingenting vad du säger. Och det, det gör man inte utan då sitter man tyst men just att det är så lång väntetid, då, vad beror det på? Nu är jag ganska ny chef här, men jag tittar också på bemanning. Jag har rekryterat folk och jobbar nu aktivt för att titta på köerna. och har ju hela länet, så vi tittar nu hur vi ska lösa det här inom så snar framtid som möjligt. I Västerbotten står drygt 1500 personer på kö för en hörapparat och enligt chefen för Hörcentralen är det köer i stort sett i hela landet. Men enligt henne är det också kortare köer till de privata hörcentralerna. Och Kerstin hon orkar inte vänta på att få höra bättre så hon kommer förmodligen söka sig till den privata vården. Men hon tycker synd om någon som inte har råd, för det kostar betydligt mer. Jag orkar inte vänta ett år. Det, det är bara så. Det finns ju faktiskt ett par privata för, företag. Och det, det, jag kommer nog vända mig till det. Men jag menar, alla andra kanske inte kan det. Och Då tycker jag det är ännu värre att man inte kan göra det. För Hur mycket dyrare kan det bli? Ja, Det blir fyra gånger så dyrt.